Nej. Men för mig står det bara grupp N. Nu. Nu! Det var tid. Ja, jag menar det. Fan, lika snabbt som jag i sängen. Woo! Ja, hit! Jag är värdelös. Jag har köpt... Jag spenderar så mycket pengar på en karta för att hitta... Men jag hittar fortfarande inte vart klitoris är. Vad är det för något? Och du bara... Vad är det? Vad fan är det? Jag har aldrig hört det. Men... Gud... This game sometimes... Armor. Damn... Heels... A cabin key... Äh, Labs card! Såklart du får den. Jävla typiskt detta. Ey, vill du ha en skavväska eller? Hejsan, det är jag som ska suga din mors tutte. Det var så nära att gå åt fel håll. Det var så nära att gå åt fel håll. Jag var tvungen att stoppa mig själv. Och så bara... Tutte! Tutte! Alvin, läs den texten. Ja, det är den jag har som Facebook så här, text på mitt evenemang på det hemmafest på fredag. Det är givetvis årets händelse, hemmafest, hemmafest. Nu, min hjärna direkt fuckade. Det är din inbjudan till årets händelse, hemmafesternas, hemmafest, hemmafesten. Så får Kanye West portfarande från oss som stela, nämligen hemmafesten hemma hos Mattias. Till detta event har jag bjudit till allsköna lirare, kollegor, barndomsvänner, bekanta, halvbekanta, festpriser. Festpriser och... Va? Prissor. Alltså, ja, både kille och prissor. Ja, ah, okej, okej. Han som känner han, som känner han. Han som känner hon, som känner hans partner. Om ni vill bjuda in någon mer så passar det in på beskrivningen. Det är bara att slänga iväg ett pep. Klockan 19.00 öppnar dörrarna, planerna samlas upp i lägenheten och sen rör ut mot det gröna och spelar lite kub och spelar och leker om världen tillåter. Alkohol får man själv fixa med tillräckligt med alkohol för att bli riktigt blöt. För att bli riktigt blöta. Utöver alkohol behöver ni inte veta någonting om ni inte ser hur unga ut och kan ligga utan kommer vara med och ta sig. De eventuella kommer röra sig hos ditt i nattlivet senare på kvällen. Förutom är riktigt jävla glatt humör. Välkomna! Jag sparar det här och läser. Jag ska få en copy och paste det när jag ska ha en inflyttningsfest och bara ändra till fucking Mattias till Albin. Så får Kanye West fortfarande fram som stel så stela. Kom du på det här själv? Ja! Jävla bra. Herregud. Det bästa tycker jag är att man ska ta alkohol till liksom att ni blir riktigt blöta. Vi ska inte stä. Ja, jag lade till Office bara så ni vet. Ja, det är bra. Ja. Oh my lord, om det blir Office då är det ju... Office. Ja, fan är det. Ja, det är fan roligt att köra. Det första jag kommer att tro bara, ah, nu är det fuskare. Fan att den där mycket alltså. Men alltså, mannen, du har 1300 timmar på CS, 10 år på Steam och du har fortfarande ingen mic. Och du är Silver Elite. Vad fan det... har jag gjort fel? Ja, det, jag menar det. Vad? Jag lovar han, så bara, jag ska sätta på att bli proffs. Och alla kollar bara, 10 år på Steam, 1300 timmar, ingen mic, är silver. Oh, nej, det blir hoppist! Jag orkar inte! Jag orkar inte! Åh, oh, my lord. Men det är ju då. Hur fan säger man ditt namn? Peninis? Beninis. Nej, det är penis. Penis! That's a penis! Oh my lord.
den grabbar... också noscopat? Ja, är det noscopat? Nej, det kan man inte tycka igen. Pratar ni i Discord eller? Kasper! Nej... Kasper! Rep Grim spelar upp. Kasper, kolla min rep. Vad skrev du? Kolla. Plus grebben har en portfölj. Ja. Fan, hinner jag gå och pissa? Nej. Nej. Ska vi slå vad? Ja, pissa på om du vill. Oh my lord. Han låtsas att han går på toa, han bara pissar fucking i flaskan. Oh. Han låtsas att han tog av sig. Ja, 100% han pissar i flaskan. Han sitter och pissar ner blöjan alltså. Eller om man har fucking balkong bara rätt ut i balkongen. Sådär. Ja, pissdunken alltså. Varför är jag ensam? Aha, du var... Ah, du var ju nu. Kasper. Eller bara alltså. Ingen älskar dig, Kasper. Det är därför. Oh. That shit hurts. Så är det lite sent. Laddar. Han är där och drar ett litet ladd. Jag står den där. Skandegen. Ja, go, go, go. Stay. Och få han connector, connector. Åh, på planten! Connector, connector. Connector dör. Stärs connector. Nej, en till connector. En till connector. En till connector, va? Jajamän. Ja, du, jag blev så jävla rädd så jag klickade om misstag! Men de är ju på en på site. Åh! Oh! No, scope genom fucking... Nej. Noscopa genom smoken. Han är palats. Åh! Oh! Get! En drakon är palats. Höger sida. Fuck. Och djungel nu. Vakta nu. Där är det. Här. Kolla nu då. Men hur är inte det träff? Nej. Åh, oh, genom smoken! Genom smoken! Jaho! Va? Oj. Va? Va? Oh! Vad hände där? Nej! Oh my gosh, oh my gosh! Det gick så. Wow, what the hell? Ah, du, jag ping chong i det ping chong. Det där har jag aldrig sett innan. Okej. Okay. Och kör en riktig jävla. Kom och kolla. Nej. Nej, det var bränt. Nej, det där var mitt fel alla gånger. Du vet, jag här, du vet, den bara, aj, den går in nu, så kommer jag bara. A bit louder, please. Oh!
Aj, aj, aj. Nej, jag har officiellt sett allt alltså. I krysset. Aj, fitta. Det är vad jag gillar också. Ja, ja, fy fan. Det här har varit någonting. Usch. Det var riktigt sånt jävla supersvettigt grottmänniskans sex väckte. Det var... Och bara, unga bunga. Unga bunga och bara du har bunga. Men så är det, så får han där, för han vet. Åh! Oh! Åh! Oh! Vilken jävla skott! Hoho! Fan, vilken kick. Jävla vilket skott! Jag var så nära att göra double touch in alltså. Åh! Hitta boost. Åh jävlar. Spelar vi lite tid. Nej, alltså nej, alltså.